Kolla på han, Elddanne här. Jäklar vad det ser häftigt ut. Åh fy fan. Hej och välkommen tillbaka till Skäggfobi. Idag ska vi leka med stålull. Till min hjälp idag har jag Daniel. Han sitter där. Ser du? Ja. Och vi är nere på stranden för att vi ska elda stålull. Och det är ganska farligt. Jag har två typer av stålull. Svinto, som inte alls är speciellt bra eftersom det är tvål i den här. Sen har jag något som heter trollull, som är mycket bättre. Grejen med den här är att den brinner väldigt snabbt, varmt och kan vara rätt farlig. Det kan svinton också vara, men den här, this is the shit. För att få det här att funka så har jag köpt 3 stycken metallvispar från Dollar Store, 20 kronor styck. De här kommer jag sätta fast i ett snöre, fylla med stålull, tända på och snurra runt. Och så ska jag ta lite bilder och filma. Så vi kör! Det viktigaste när man kör det här är att man har sin kamera på ett stativ. Jag har min Nikon D500 här som jag satt upp. Enklast är med live view, plus att jag har ställt in den på timer så att efter 5 sekunder så kommer den ta en bild. Just nu har jag en inställning på slutartid 10 sekunder, bländare 22 och ISO 100. Jag ska testa lite och se hur det här funkar. Jag är inte säker på att det blir perfekt. Daniel kommer i alla fall få hjälpa mig att fota med den här kameran. Jag kommer stå där borta och snurra på mina svinto- eller stålullsbollar. Någonting som är väldigt viktigt är att vara försiktig när ni gör det här, för att det är eld. Vi håller till här nere vid stranden, vi har vatten alldeles där. Egentligen ska man inte göra det här när det blåser. De här gnistorna kan flyga lite vart som helst här. Nu hittade vi en ställe här på stranden som inte blåser så mycket. Nästan minst till om man jämför med här borta. Ja, det är väl typ det. Var försiktig och tänk på att det här kan vara farligt. Men det kan ju också bli väldigt coola bilder. Jag kommer även sätta på GoPron på skallen och köra den i slow motion så vi får lite coola bilder inifrån elden. Jag testar den i olika vinklar och så. Jäklar vilka påsar under ögonen jag har. Men jag tycker vi testar och kör en gång och ser hur det blir. Ja. Det finns flera sätt att tända stålull. Jag använde, som ni såg, en tändare. Eftersom det blåser lite så är det lite svårt. Det finns faktiskt ett annat sätt. Jag ska gräva lite där bak. Och det är ett vanligt 9 volts batteri. Att man nuddar båda polerna plus minus på stålullen samtidigt. Vilket får den att börja gnistra. Så att, ja, kolla. Nu tog jag lite stålull här, men jag kan prova så här. Kolla, det brann. Så det är ett sätt, men det är lite svårare tycker jag än att ta en tändare. Även när det blåser. Nu brinner den här. Oh. Wow. Det blir sjukt varm den här stålullen. Men nu är det Daniels tur att prova, så nu kör vi. Found here. You come around.
Vad fan. Så där blir det ibland. Det funkar inte. Det kan bli så om man packar stålullen för hårt. Så gör inte det. Luckra upp stålullen om det inte funkar. Ja. 1, 2, 3, kör! Så, nu har vi ändrat slutartiden till 15 sekunder. Bara för att nu är det så sjukt mörkt ute. Nu ska Daniel köra igen. Lämna en kommentar om det är något ni undrar över hur man gör det här och bästa sättet att få det att börja brinna. Ni såg att det är lite problem tidigare, men det är för att man packar stålullen för hårt. Man får luckra upp den lite och tända liksom där är tillrufsat. Men nu kör vi igen. Ja, nu kör vi. Daniel eldar. Nej, som ni såg så misslyckades det igen. Och det händer rätt ofta. Vänta lite. Du väntar på självutlösaren här. Vi ställer in den på 50 sekunder så det blir rätt mycket väntan om man misslyckas. Så, nej. Testa, skynda igen så hinner vi. Nej. Ja, nu kör den, vänta. Jag fotar med min Nikon D500 här för att den klarar av det här bäst. Plus att jag vill filma på den här 80D. Men nu ska vi se. Nu ska vi testa igen. Ja. Nej. Nu kommer den igång. Nu jäklar kör vi. Kolla på han. Elddanne här. Jäklar vad det ser häftigt ut. Åh fy fan. Alltså ni måste hålla med, det ser så sjukt ballt ut. Och där var det över. Nej, där kom det lite till. Nu ska vi se om det vart något. Kolla på det här. Sjukt häftigt. Ja, vad tror du? Det är en dålig på den här då. Alltså, jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker att det här stålullsfotograferingen, det är så sjukt häftigt. Som sagt, det är lite farligt. Man bör vara vaksam, man ska inte göra det själv och man ska gärna vara nära vatten. Och som sagt, det ska helst inte blåsa så mycket. Nu klarar vi oss ändå här på stranden för här var det rätt vindstilla. Men jag tycker det blir så sjukt häftigt. Men ja, tack så jättemycket för att ni har kollat och jag hoppas att ni gillar det här. Jag kommer försöka ladda upp en gång varje vecka på onsdagar har jag tänkt. Runt 6-tiden någon gång på kvällen. Och jag hoppas att ni kommer prenumerera på min kanal för att jag kommer göra fler såna här videos. Där jag tar upp lite kamerateknik, men jag kommer också snacka om skägg, jag kommer snacka om filmning, allt möjligt, YouTube, allting. Men som sagt, tack så jättemycket för att ni har kollat. Och kolla gärna in Daniels kanal, jag lämnar en länk till den nedanför. Lämna gärna en kommentar och vi ses nästa video. Hej då! Jävlar vad mörkt det vart. Ja, nu ska vi bara packa ihop här. Måste tända den här igen.